Den här veckan måste jag tacka ja till allt i min inkorg. I morse frågade Victor mig om jag ville vara kanin på hans födelsedags paintball. Så nu kör vi. Mitt namn är Mauri Hermundsson och sen jag blev youtuber har jag börjat få massa förfrågningar i min inkorg. Men jag tackar alltid nej eftersom jag är en fegis. Nu ska det dock bli ändring på det. Den här veckan ska jag öppna min inkorg varje dag och tacka ja till det första som dyker upp. Vilka märkliga platser kommer det leda mig till? Vilka oväntade människor kommer jag möta? Och hur långt kommer jag vara beredd att gå? Vill du ta Elin till din hustru? Det här avsnittet är för övrigt i samarbete med Volt. Men nu kör vi igång. Måndagen avklarad. Nu ska vi tacka ja till något nytt. Och den första saken jag tar upp nu, det är en kvinna som heter Pirjo som vill visa mig Finland. Såna här mejl får man. Det är därför vi gör det här avsnittet. Man får så himla random mejl. Hon skrev inte sitt nummer, men jag ska leta fram det. Och ja, om ni ser det här nu, då är det ju det vi gör imorgon. Det är tidigt på morgonen och nu så ska jag hämta upp Pirjo, för idag ska vi resa till Finland. Är det Pirjo? Jag heter Pirjo. Mauri. Mauri, vem har varit så dum mot dig? Vem har varit så dum? Då. Låter det för jävligt eller? Det är en gammal kuppe. Nej, det passar dig. Du ser ut som en Mauri. Okay. Mot båten! Mot båten! Nu! Vad roligt går semesterns främmande kubbe. Är det kille eller pojke, vad kallas för dig? Men jag ska vakta dig. Där finns söta flickorna på Åland. Okej. Okay. Eller pojkar, man vet aldrig. Man vet aldrig. Om du får gissa, vad tror du att jag är mest sugen på, pojkar eller flickor? Båda och. Men stämmer det? Stämmer det? Slå mig handen! Vad är det? Ja, det stämde. Okej. Okay. Vad är du sugen på då? Bara gubbar. Bara gubbar? Ja, jag tror att du kanske hittar någon. Jag kanske hittar någon kapten. Ah, du är sugen på kaptenen? Man vet aldrig, de har fina hattar och sånt. Ja, lite mage så här. Är det sexigt? Ja. Gubben ska ha lite mage. Inte under 200 pannor? 300 kilo? Nej. Där går gränsen. Nej, men 2,5. 250 kilo. Men om han är stor! Ja, man ska liksom kvävas när man ligger under honom. Eller över. Eller man ska kvävas när man ligger över honom. Då är man stor. Vem är längst av oss? Jag. Jag har mycket mer styrka. Är du starkare? Jag tror det. Jag kan lyfta dig. Ja, lyft mig. Det är lättare för mig att lyfta dig, tror jag. Prova. Det kommer se konstigt ut för alla bilar. Nej, det gör ingenting. Nu ska du lyfta mig. Lyft! Vågar jag inte? Ja, men jag tar ju på dina, överallt på din kropp. Så! Så! Me too, me too! Det är en massa bilar. Jo, vi ska till rampen. Där, nu får jag ont i marken. Nu går jag under. Pirjo är väldigt rädd för ramp. Pirjo, det hjälper inte att du ligger sådär. Pirjo. Nu är vi i mitten. Nu bromsa, bromsa, bromsa. Vi ska till Åland och ha kul. Jag vet, men ingen ramp. Oj, kära, någon kritisk hjälpte oss. Herregud, jag hatar dem. Jag hatar de här ramperna. Hej då, Sverige! Hej då, Sverige! Vi kommer tillbaka. Vi ska till lilla Finland. Nu kapten pratar med. Välkommen Pirjopotten. Du är fint. Nu har vi fått tag i kaptenen. Intressant. Du är inte singel eller? Nej. Fan! Men om du ändrar dig, då tuta till. Tuta bara här. Tuta om du blir singel under färden. Okay. Så vet Pirjo om det. Men jättefin kapten i alla fall. Tack. Jättefin kapten. Trevligt att träffas. Tack för din tid. Tack. Jag tror att han kikade lite så hållet att syn att jag är gift.
Tror du det? Jag tror det. Det tror jag mer också var lite din fantasi. Nej. Han var sugen eller? Jag tror det. Om han inte varit gift. Men det var vad du sa. Om han tutar, då blir han singel. Då springer springa upp. Och åker med båten. Och får det ett litet tjut uppe på kaptenshytten. Ja. Inte hytten. Nej. Vart får du ditt tjut? Vad är tjut? Jag bara tror. Pippa. Nej, jag ska inte pippa med honom. Vad skönt det var att dansa lite. Ja, det var skönt. Det blev riktigt grej. Du har ett tutsing-krutsing. Va? Du gjorde så här tutsing-krutsa. Du är såna, vad säger man i Finland? Du är parket i en partaveitsi. Tackar. Okej, okay, så glass först då? Vi tar en glass. Här är såna mysigt ställen, ser du? Jättefint. Mauri. Hej, vi håller på mitt och spelar in just nu. Okej, okay, men ska jag säga en grej? Ja. Vill du ha en videoidé? Ja. Du kommer att jobba i en ICA-affär. Okej. Okay. ICA närbörjarveten, Enköping. Okej, okay. Jag ska fundera på saken. Här är bäst. Hej då. Jag får inte säga nej till honom egentligen. Jag måste säga ja till allt. Det här avsnittet är i betalt samarbete med Volt! Britt, Mauricio, Volt som är de här matleveransföretag. Ah. Volt, det är en app där du kan beställa hem mat från restauranger i närheten av dig. Och det bästa med Volt är att det frigör massa tid för annat kul i vardagen. Låt mig demonstrera. Du öppnar appen och sen är det bara att välja och vraka på vad du ska äta. Hamburgare. Och eftersom jag nu inte behöver laga mat så får jag tid över till massa annat skoj. Jag hinner diska, jag hinner städa, man hinner bädda om i sängen, man hinner kolla Sagan om ringen-trilogin. Man kan gå på hockey i Mora. Man kan åka lite helikopter. Man hinner vara i Grekland. Och nu är maten här. Och jag har hunnit göra så mycket kul. Och här har vi den, hela vägen fram till dörren. Och det är ganska exakt så här mycket bättre livet blir med Volt. Och med koden UPPDRAG så får alla nya användare 100 kronor i rabatt på Volt. Länken finns i beskrivningen. Jag får inte säga nej till honom egentligen. Jag måste säga ja till allt. Jobba på Europa. Ursäkta, vad är numret till han som äger då? 070. 851. 851. Men då ses vi på ICA Enköping då. Ja. Ja. Hej då. Kör vi gänget? Ja. Kör på. Ja. Ja. Är det? Ja, det är väl jättebra idé. Ja. Kom igen. Ja, vi återkommer till min resa med Pirjo. Först ska jag alltså hänga lite på ICA Enköping, vilket kanske inte är det mest spännande man kan göra i livet. Men har man satt sig i båten får man ro den i hamn. Då står man sig i dörrarna. Vad tänker man på? Jag vet inte, man kan sjunga för sig själv om man gillar att sjunga. Jaha, vad sjunger man då? The first things first, I'm gonna say all the words inside my head. I'm fired up inside after where the things have been. Och nu är det dags att prova kassan. Och det ska jag göra med dig, Ella. Ja. Du, Ella har varit prao här i 2 dagar, vilket är mer än mig. Så nu ska hon visa mig hur kassan funkar. Och då är det egentligen bara att vänta på vår första kund. Litar de inte på oss, Ella? Nej, jag tror inte det. Då säger du priset som står där. 168. Kronor, säger man. Förlåt, kronor. Och så säger du digitalt kvitto där, tack. Digitalt kvitto där, tack. Ja, och sen ha en trevlig helg. Ha en trevlig helg. Tack för hjälp. 169. Kronor. Kronor. Och sen säger du, vill du ha kvittot? Ja, nu glömde jag det. Ja, så. Och sen säger du. Trevlig kväll. Trevlig helg. Trevlig helg. Och sen vill du ha kvittot. Ja, det glömde jag. Ja. Ella, handen på hjärtat. Ja. Är du lite besviken på mig? Pytte lite. Du trodde att jag skulle vara lite bättre? Lite bättre. Gammal är du egentligen, Ella? Alltså, jag är 11. Det är ju coolt. Och så tycker du där och där. Snyggt.
Tack. Trevlig helg. Och digitalt kvitto. Va? Digitalt kvitto. Fick hon ett digitalt kvitto? Ja. Det står ju där. Digitalt kvitto där. Den lilla tjejen? Ja. Har hon ett digitalt kvitto du? Ja. Hon fick det nu i alla fall. Ja, men tack alla för lektionen. Varsågod. Du var en otrolig lärare. Mm. Och en otrolig människa. Ja. Tack. Vad kul att träffa dig. Ja. Ja, det här med att säga jag kanske inte är så dumt ändå. Annars hade jag aldrig fått lära känna gänget på ICA. Sen var det dags att slumpa fram morgondagens utmaning. Jag har en videoidé. Borde träffa min kompis Niklas. Han är jättesnäll och ska ha spelning i Färjelanda imorgon. Ja, så vi satte oss i bilen mot Färjelanda i Dalsland för att träffa den här Niklas som tydligen uppträder då och då på lokala föreningar. Och här inne så bor då den här Niklas. Ska vi se vart han är? Niklas Gårdelid. Hej! Hallå, hallå. God dag, god dag. Tjenare. Tjena, tjena. Välkommen, välkommen. Och idag ska vi få hänga med dig på en spelning i, var det Färjelanda? Färjelanda heter det, ja. Precis, det är en liten ort uppe i Dalsland. Vi fick ju det här meddelandet igår och nu får vi hänga med dig. Det är vi väldigt tacksamma för. Ja, det var jätteroligt att ni ville göra det. Ja. Absolut, jättekul. Har du beställt en rider där på... Ja, just det. Det är noga nu, vet du med. Nej. Nej, vi får en körv och bröd. Jag tycker det duger bra. Okej, det är inte liksom bara röda M&M's. Nej, du, det är dåligt med det. Du. Jag tror sambon är på gång. Och... Just det, är det hon som kör oss dit? Precis, hon kommer att köra. Jag känner att det är lite dumt om jag gör det. Så att, just det, att det kan bli lite farligt. Det kan bli något sådär, jag tror inte... Nej, om jag får välja så kommer jag nog välja att hon gärna kör. Nej, jag tror det, va? Jag har en spontan känsla av det liksom. Okej. Okay. Jag drar ner rutan här, för nu är det ingen AC i den här bilen. Så det är ingen AC alls? Nej, det är dåligt med det, vet du. Det är liksom inte det här lyxturnélivet. Nej, det är inte det. Man åker i en bil utan... AC till Färjelanda och gigga för en korv. Och får en kurv, absolut. Men det är roligt det med. Hur mycket folk kommer vara där? Idag blir det nog ganska liten publik, tror jag. Det är nog en 25-30 kanske eller sånt där. Okay. Betalar de för att komma dit eller funkar det? Ja, precis. Det gör de ju. Så att, det är ändå, du är ändå en artist man betalar inträde för. Det tycker jag är lite... Det känns lyxigt, tycker jag. Ja, så pass är det alltså. Ja, absolut. Jo då. Hur länge har du hållit på med musik och sånt? Alltså hela livet egentligen. Men jag kan sen börja spela piano kanske när jag var två eller tre år då, ungefär. Oj! Det känns som du har absolut gehör. Ja, det stämmer. Har du det? Ja, det stämmer. Va? Ja. Om jag sjunger en ton, kommer du då kunna säga vilken det är? Det tror jag. Cis. F. Va? Ja, det var ett C-dur staplat, ungefär. Okej. Mi. Ett bäst. Ett dess. Ett dis, menar jag. Från bäst till C. As till S. Nej, vadå? Är det tonet liksom? Ja, det är tonet. När vi pratar är det också tonet. Och den här då? Ja, guess upp till S ungefär. Oj, gud, jag är så duktig. Ja, eller hur? Tycker jag är riktigt bra. Ja. Och nu börjar vi närma oss Färjelanda. Det här ska bli kul. Ja, det ska bli jätteroligt, verkligen. Då är vi framme. Kan jag hjälpa till? Jag tar den här. Den ska jag ta. Okay. Litar du inte på den? Den här, Niklas. F till C till dess. Okej, tack. Här ska vi vara. Här ska vi vara. Jajamensan. Ljud har vi. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ja, ja, ja. Ja. Och då är det alltså dags lite här att testa fika-utbudet på kulturföreningen i Färjelanda, helt enkelt. Ja, det är det. Otroligt spännande att få smaka. Mm. Det var jättegott. Ja, det var meningen. Var det? Var det bara? Jag gör det jag kan. Ja, och är det något jag är bra på så... Men det är inte så mycket jag är bra på, men jag gör en jävla massa grejer i alla fall. En sak är du bra på, Janne. Alltså? Mustaschen. Du har ju krullat till dem. Jo, men det ska bli... Det ska bli kolbörd, eller så här. Det ska bli, ja. Du har stora drömmar. Ja, jag brukar ha det. Ja, du brukar ha det. Ja. Så att, ja. Ja. Hurra. Så att... Och nu är det bara att börja vänta på gäster. Ja. Det
förväntar vi oss att det ska komma några. Ja, det gör vi. Hej! Hej, välkomna! Det var den ene och det var den andra. Nu, ursäkta, försöker han planka? Försöker du planka in dig själv? Tagen på bar gärning. Och kvittorna. Ja, nu är han inte så kaxig det längre. Det behövs inte. Det behövs inte. Okej. Typ 3 minuter kvar till gig. Yes. Hur känns det? Nej, det känns bra. Det är lite nervöst. Är det det? Ja, det är det alltid. Sen började den här underbara, ödmjuka killen sjunga på den lilla kulturföreningen i Färjelanda. Och som han sjöng. Otroligt bra jobbat. Tack snälla, vad roligt att höra. I pausen efter att ha hört dig så sprang jag ut och tog kontakt med en musikstudio i Trollhättan. Okay. Och så tänker jag att vi ska släppa en låt med dig när det här avsnittet släpps. Ja, okej. Okay. Ja, det låter ju spännande. Ja, okej. Okay. Ja, det vore ju himla roligt. Kul. Här har du kardan. Ja, gå in och lyssna på den här låten redan idag. Det är Niklas Värld. Hej Mauri, det har blivit dags att släppa ut min utter som jag har tagit hand om i 1 år. Du är välkommen till Finland. Där är det! Finland. Och nu är vi här i Finland. Och där så bor Pernilla och hennes utter. Jag har verkligen aldrig rest så här långt för en utter. Tänk om uttern öppnar. Vad gör vi då? Är de farliga? Jag vet knappt hur en utte ser ut. Oj! Hej! Hej! Pernilla! Mauri! Trevligt! Trevligt! Du mejlade mig och sa, vill du komma och släppa ut min utte här på maten? Ja. Och nu står vi här och ska släppa ut en utte. Mm. Varför? Hur kommer det sig? Alltså, han var för 1 år sedan ungefär. Jätteliten, hade precis öppnat sina ögon. Blev jagad av en havsörn mitt ute på öppet hav. Det var en svensk familj på segelbåt som såg det här. Avstyrde attacken. Väntade på att det skulle dyka upp en mamma liksom, och hämta sin utterbebis. Men det kom aldrig någon mamma. Så de hovade in honom och sen ringde de till mig. Han hade ju inte ens tänder då. Så i början så klippte jag centimeter stora laxbitar som han typ sörplade i sig. Då ska vi se. Det är ju en utter. Kolla! Hej! Du har inte lärt honom liksom bordsskick riktigt? Nej. Vad är det som? Han skvätter fisksaft på det. Aj! Aj! Dina skor kommer lukta fisk efter det här. Nej, men Otis! Oj! Aj! Otis! Ja, nej, men... Hur mycket älskar du den där lilla rackaren? Med hela hjärtat och lite till alltså. Så det kommer bli jättetungt att släppa iväg honom idag. Varför släpper du iväg honom idag då? Nej, men för att målet med viltrehabilitering, det är alltid att djuret som man rehabiliterar ska alltid tillbaka till det vilda. Nu ska han bli vuxen? Ja, min bebis. Din bebis? Ja. Jag är ledsen. Ja, men jag orkar inte gråta nu. Det känns också, han vet ju inte om att det här kanske är sista dagen ni umgås med varandra. Alltså, jag har ju sagt det åt honom. Han förstår inte det, Pernilla. Nej. Det här är liksom på något sätt er sista dag tillsammans. Finns det något vi kan göra som gör dem extra glad? Alltså jag vet inte varför jag aldrig har testat det, men jag har hört att Uttra gillar ägg. Vad gillar Uttra mer? Han ska få allt. Alltså strömming. Någon sån här gourmet kattmat på burk. Typ. Han ska få en 3 rätter. Du fixar bord, jag fixar mat. Okej. Okay. Vi ses här om en kvart. Okej, okay, perfekt. Nu ska ni få avnjuta er sista måltid tillsammans i livet. Ja. Ska du dödas sen? Ja. Nu måste vi nästan göra en Lady och Lufsen med den här fisken. Där har de sina sista minuter tillsammans. För nu är det dags att bege sig mot sjön
och släppa ut den här utten för alltid. Otis har varit ganska stressad under bilfärden, men jätteduktig. Han har ändå varit relativt stilla. Du är jätteduktig, älskling. Du är jätteduktig. Det här är liksom mina sista sekunder med honom. Nu ska du få simma i sjön. Du ska få simma i sjön. Ser du vattnet? Ja, men titta. Simmar du, älskling? Simmar du nu? Otis, nu är du bara en liten utter som inte alls förstår vad jag säger, för du simmar iväg. Men jag vill säga det ändå, att jag älskar dig så mycket av hela mitt hjärta. Och jag kommer att sakna dig så mycket. Och jag kommer att komma ihåg dig för resten av mitt liv. Förlåt, vad är det som går där bak? Det är en struts. Varför går det en struts? Förlåt, det går en struts där mitt i allt där. Hej, det är en struts. Okej, vi är tillbaka i Sverige och det sista mejlet jag har fått, jag skojar inte, det är en kvinna från Törreboda i Västergötland som vill att jag ska komma ner och ta en bild med hennes systerbarn. Och nu är vi snart framme då i Törreboda i Västergötland efter 4 timmar i bilen. Och jag är här för att ta en bild med Marikas systerbarn. Det måste ju vara här. Gud vad konstigt, det är som en jättelekt. Är det Marika? Det är Marika! Vad är det som händer nu? Nu har Håkan varit och hämtat barn i skolan. Varför kommer de med den där? Vad är det som händer? Det är så funkar det här liksom. jag förstår ingenting. Hej, hej. Hej. Får hälsa? Trevligt, hej, hej. Mauri. Hej, hej. Trevligt. Hej, hej. Håkan. Mauri. Mm. Tjena! Hej allihopa! Vad är tanken här? Tanken var att du skulle komma hit och ta en bild med barna. Just det. Mm. Ja, de verkar ju väldigt ointresserade. Perfekt! Härligt gänget! Mm. Vad gör vi nu? Ja, vad vill du göra? Jag vet inte, nu har jag åkt hit länge. Ja, det finns ju massor att göra här liksom. Kan du bara kort förklara vad det här är för ställe? Ja, jag brukar säga det som ett litet minitivol här. Och sen är vi som en enda stor familj som bor här. Som ett kollektiv? Typ. Som ett kollektiv, ja. Men vi gillar livet, man lever ju bara en gång. Livet är till för att leva. Hur många totalt bor på den här gården? Typ 12 personer tror jag. 12 personer? 13 är vi nog med han ovanför garaget bor det än också. Husvagnar, traktorer. Hoppborgar. Här ska det egentligen bli landningsbana för Håkans flyg då. Har Håkan ett flyg? Vad är det här liksom? Jättemycket. Hoppborgar. Är det där en ruskana? Ja. Va? Jajamän. Och liksom, vad är det ni gör här på gården? Ja, här på gården hyr vi bland annat ut hoppborgar. Vi hyr ut limousiner, partybussar, bilar, fordon av alla dess slag. Vi har taxibusiness, markentreprenader, grävmaskinsservice, uthyrning av villavagnar har vi. Från popcornmaskiner, slushmaskiner, bord, stolar, stora event hyr vi ut saker. Rodeotjuren, tivoliverksamhet kan man ju kalla det. Traktorerna, crosskartarna då. Vi har snöröjning, skjuter lite paintball har vi med. Minigolfbana har vi också längre ner. Sen har vi våran 10-mannacykel här. Aj! Nej, nu går det inte mer. Nej, och där under presenningen där står det ett vikingaskepp. Klart det gör. Ja, klart det gör jag. Men och, vad är det här, Marika? En gammal Porsche. Är det ett badkar på Porschen? Det är ett badkar på Porschen. Passar alla jättebra där. Jag åkte hit i april och skulle hälsa på och nu är det september och jag har fortfarande inte åkt hem. Är det sant? Nej, jag älskar det här stället. Du har fastnat? Jag har fastnat här. Mina kompisar säger det att du har ju verkligen hittat hem. Du vet, jag jobbar med kriminalvården vet du, så jag kan ju lite grip och sånt. Försök då. Oj!
vred på handleden lite så. Vi åker partybuss, vi åker partybuss. Hela Sverige runt, vi åker partybuss. Var ska vi nu då? Nu talar vi en liten tur till Töreboda. Till storstad. Vi åker partybuss. Hela Sverige runt, vi åker partybuss. Titta väldigt, men mycket sug i blicken mot min fotograf. Är han singel eller? Fotografen? Ja. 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 Men du tittar verkligen mot min fotograf hela tiden. Men vad var det med det häsiga? Jag och Marika har börjat ragga på min fotograf. Gud, det här är verkligen en partybuss, känner jag nu. Vad ska man ha här då? Här ska man ha hälsta. Åh, herregud, nu menar väl att trevligt det här. Verkligen. Mm. Men det känns ändå som att det är något med dig och min fotograf på något sätt. Ja, det kanske är. Pirrar lite i magen. I magen? Mm. Vad säger du på honom? Ja, han är en liten läckerbit. Är det så? Ja. Men alltså... Kan ni bara få gå och ta en promenad i Töreboda så sitter jag kvar? Ja, det kan jag göra. Om man vill. Ja. Är det okej? Okay? Ja, det är trevligt att träffa dig, Marika. Detsamma. Jättekul att du kom. Tack för idag. Tack själv. Ha det bra. Detsamma. Det är kul. Ja, det där skulle typ kunna bli något. Och där någonstans så lämnar vi Töreboda och fortsätter med det här avsnittet. Tack för det. Tack själv. Hej då. Hej då. Och nu återstod bara veckans sista utmaning som skulle visa sig vara den tuffaste. Men först ska vi avsluta min semester på Åland med Pirjo. Skål. Hur trivs vi? Ja, vi är bra. Hur bra är du på ordspråk? Vad är ordspråk betyder? Kort test av svenska ordspråk med Pirjo. Kan du den här, du vet, ap, alla känner att man känner apa, men inte har du hört den? Jag har hört, men alla vet vem apa sen inte. Nej. Det finns ju den här, men när man är borta så vill man hem lite, så är man borta. Hemma bäst, borta sämst. Den som skrattar sist gråter minst. Har du hört den som skrattar sist gråter sist. Vänta nu. Den som grattar först gråter sist. Inte. Den som grattar gratulerar först gråter sist. Jag får tårarna på ögonen. Nu har vi hittat den. Nu ska vi åka tunnelbana. Nu ska vi åka deras tunnelbana. Ja, kom! Alltså, jag blir... Nej, vet du, den åker till hamnen också, va? Nej! Jo. Nej! Jag kan inte! Nu ser du de här masterna, vad heter de? Masterna. Det är jättepopulärt, det är turist. Gammal segelbåt. Det är bara de kan visa här på Åland. Nu har du sett det, applådera. Nu kan vi åka hem. Ja, det var allt. Det var allt. Nu är det platt väg. Åh, vad söt. Ja, nu känns det sönt. Ja. Inte skönt, nu känns det sönt. Nej. Men då, hur skulle du stava till skönt? S-ö-t-e, sönt. Vad säger du då? Jag är också skakigt. Jag är helt väl. Man kommer. Var har du varit? Jag har varit i tåget. Vet du vad vi gör? Nej. Vi ska till Tivoli! Jag är först på kön! Hej!
Nej, den! Va? Här! Ta raktor! Raktor? Nu vågor! Det där var fot. Ska vi byta maskin? Springer jag fot? Alla säger att jag kan inte springa. Du har så kul spring. Jag kan springa allt du har. Jag kan alltså promenera i din takt. Nej, jag springer snabb. Nej, du, jag promenerar ju i din takt. Jo, det är det. Kolla. Pirio, pirio, pirio. Grävmaskiner. Nej, men. Jag får damm. Vad får du? Damm. Jag får damm. Pirio, det är här vår resa tar slut tillsammans. Ja. 2 dagar i Finland, Åland. Var du nöjd med att vara med? Jag är nöjd med dig. Jag också är nöjd med dig. Du är underbar kille. Du är en underbar tjej. Kom för pappa. Ska vi ta en brottningsmatta också? Nej, det kommer jag vinna. Nej, det kommer jag vinna. Det gör du inte. Jag bryter nacken. Ner! Ner! Ner på dig! Du har förlorat. Ja, fan. Det här var en jättebra resa. Det finns väldigt många tanter i Sverige, men frågan är om jag inte hittat min nya favorit i Pirjo. Så livlig, så rolig och så mycket sig själv ända ut i fingerspetsarna. Och nu återstår bara den sista utmaningen. Och när jag satt där en tidig söndag morgon var jag inte beredd på hur knepig den skulle bli. Hej, Marla. Det här kan jag ju inte ens göra det här. Alltså om hon bara visste vilka jävla konsekvenser det här har för mig och för det här programmet. Och för henne. Och för henne. Hallå? Vad fan? Förstår du vad du har ställt till med? Åh, nej! Jag trodde inte du skulle ringa. Men vad fasiken. Vi bestämde oss för att gifta oss söndagen därpå. Jag bokade kyrka och präst medan Angelica, som hon visade sig heta, började förbereda sig mentalt hemma i Östersund. Hon gick promenader med mig, presenterade mig för mina nya svärföräldrar och berättade den stora nyheten för sin mormor. Vet du vem Mauri är? Ja. Vem är det då? En rödhårig kille jag har sett på tv. Tycker han är snygg? Ja då. Är du säker? Han duger upp dig. Duger krig. Ja. Ja, och nu är dagen kommen. Det här är jättekonstigt. Jag är ju flickvän liksom. Det känns inte bara bra. För någon av oss tror jag faktiskt. Fy fan vad pirrigt. Det är inte så ofta man gifter sig utan att någonsin har träffat sin brud i livet liksom. Nu kommer hon tror jag. Alltså vad har vi gjort? Hej! Hej! Trevligt! Angelica! Mauri, trevligt! Och tittarna tror säkert att ja, det är klart att det är bara för att vi måste så att säga nu. Men det känns ju väldigt mycket på riktigt. Ja, jättemycket. Jag har vänner och familj som kommer. Har du det? Ja! Åh, gud alltså. Har du ångrat dig nu? Nej. Det blir ju massa pappersarbete också sen om vi ska skilja oss igen och sånt. Det kommer bli så mycket meck för oss. Så vi ska bara hålla ihop? Ja, jag tänkte mer. Alltså. Jag förstår vad du menar. Och du verkar toppen. Angelica var du. Ja, du verkar toppen. Du verkar vara en toppen, ja. Toppen tjej. Du med Mauri. Tack. Tack som fan. Woo!
kör vi. Hur håller, alltså är det... Men jag tar väl bara i. Och så går vi. Mm. Varsågoda att sitta ner. Inför Gud har vi samlats till vigsel mellan er, Mauri och Angelica. Att ingå äktenskap, det är att säga ja till varandra. Till kärleken som gåva och uppgift. Och en annan gåva i kärlek och om kärlek kommer via musiken. Varsågoda, vänd er om. Jag vet att jag inte är någon skönhet eller så. Om du lämnar mig kan jag än dig förstå. Aldrig ska jag sluta älska dig. Så mycket Oscar för den gåvan. För nu börjar vi närma oss det stora ögonblicket när ni äntligen ska få säga ja till varandra. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Elin, Angelica och Lander. Vill du ta Mauri Victor Leonardo Hermundsson till din man? Och älska honom i nöd och lust. Ja. Inför Gud. Och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Mauri Victor Leonardo Hermundsson. Vill du ta Elin Angelica Olander till din hustru? Och älska henne i nöd och lust. Och det som händer här är svårt att förklara, men det var som att allt blev lite för mycket på riktigt. Och framförallt så har jag ju redan en flickvän. Ja. Vad heter jag? Ska du inte tänka ja till allt? Jag tänker att du är helt underbar. Och jätterolig och allt på alla sätt. Men jag tänker kanske hit men inte längre. Det kanske här det tar slut. Är det okej? Okay? Man har blivit hoppat för. Och så blir du lämnad vid altaret. Men känns det, skulle det vara okej? Okay? Förstår jag rätt att vi stannar där? Och så äter vi bröllopstårta. Men nu tänker jag då lägger jag den ner. Eller är det stående? Då lägger du den ner. Oj. Vad snackar du om, Bengt-Olof? Vad säger han? Vad sa du? Det var lite överraskande. Det som hände idag. Ja, det var lite överraskande. Jag är lite förvånad. Men du, det är jag med. Oj! Sen åt vi tårta och försökte gemensamt smälta mitt svek. Men Angelica verkade ta det med ro och glädjande nog så har hon redan pojkvän så det verkar lugnt. Bengt-Olof i sin tur vägrade bröllopstårtan utan åt istället sin medhavda syltlök. Syltlök är väldigt gott. Är det? Ja, absolut. Oj, nu sitter du och äter syltlök. Ja. Syltlök är alltid syltlök. Ja. Även en septemberdag. Ja. Och det är exakt vid den stora insikten om syltlök som vi avrundar det här programmet, som jag är så himla glad att vi har gjort. Tänk då vilka otroliga upplevelser som gömde sig bakom till synes ganska tråkiga meddelanden. Finska tanter, utbildande barn, genomsnälla trubadurer, busiga uttrar, underbara västgötar och oförglömliga minnen. Stort tack till Volt!